Ursäkta, höstlov är i antågande. Drömmer ni om en höstlovsresa med barnen? Drömmer jag om en höstlovsresa med barnen? Och jag måste nog svara både ja och nej. Jaha, hur menar ni? Om jag drömmer om en höstlovsresa, ja. Med barnen, nej! Ja, vet ni vilka regler som gäller om man reser med barn? Ja, det finns ju bara en regel som gäller när man reser med barnen. Ja. Vilken då? Pappa betalar.